Jenny Bryan, Freddy Krueger och Lilla Hatten. Alltså den är så jävla bra. Det roligaste var att jag såg din först, sen har jag sett några på nätet, typ såna också. Något liknande. Ja, fast jag vet inte om de använder en annan hatt, men det är så roligt med din hatt, det gör typ med grejen. Min luva! Komboslag. Nu ska du flyga. Oh my god! Din lilla hora! Åh, de kanske har uppdaterat så att det blir så nu när man gör något samtidigt. Jag har aldrig sett det. Det där var cool. Jag gillade det mer. Jag blev skit. Bara, vad fan är Sven? Åh, block, block. Men alltså dina jävla grab. Nej! Come on, boy! My God! Jesus. Jaha, du vill det också. Ska jag kont på mig, va? Homeboy. Oj, helvete. Ah, fuck, jag åker ju över. VA?! Oh my god, det där var sick hur jag gjorde och du också. Holy fuck. Ah, men gud. Fuck, alltså. Jag ger mig inte, alltså. Kom igen.